Broan Ori, lagkapten i Dalkurd FF. Premiär mot Akropolis väntar. Vad är för förväntningar på matchen? Jag har stora förväntningar. Vi har krigat nu på 4 månader. Allt för just den här matchen och vad som ska komma efter just den här matchen. Men just på lördag så förväntar jag mig att det ska brinna under folks fötter. Och nya resekläder, vad du säger om dem? Jag ska gå ut med de här t-shirtarna på krogen här i Borlänge. Ingenting som jag ska resa med här inte. Kort om försäsongen då, hur tycker du det har sett ut? Jag tycker det har sett jävligt bra ut. Vi har tränat på bra. Vi har kommit på ett nytt sätt att tänka på fotboll. Vi var ofta mycket resultatbaserade i våra tänk. Nu är vi mer spela bra fotboll med det material vi har och då kommer resultaten komma också. Så får vi in det, då ser det bra ut. Dalkurd är erkänt starka för sin publik och framförallt i Stockholmsområdet. Har du några förväntningar på dem? Nej, jag hoppas att de ska komma och stötta oss som de alltid har gjort. Stockholm brukar vara bra och det är dessutom premiär, så kom till Grimsta allihopa.